Mario Draghi, före detta ECB-chefen, har äntligen presenterat sin 400 sidor långa rapport om Europas konkurrenskraft efter flera månaders försening. Med mig på länk har jag EFN:s Katrin Kelos. Katrin, jag misstänker att du inte har läst exakt alla 400 sidor, men när du tittar på rapporten, vad är Draghis huvudbudskap? Ja, det är intressant att de här 400 sidorna kommer först nu också, för att Bryssel brukar ju läcka som ett såll. Men det här är en rapport som faktiskt inte har läckt på förhand, så att alla fick kasta sig över de här 400 sidorna, precis som du säger, nu kan 11 centraleuropeisk tid när han presenterade det på en presskonferens där han då också uttryckte vad jag skulle säga är huvudbudskapet, som är agera eller dö. Europa måste göra investeringar på en nivå som vi inte har sett sedan efter andra världskriget och verkligen ta det här hotet från och konkurrensen från USA och Kina på ett helt nytt allvar. För att annars kommer vi att behöva kompromissa med vår välfärd och vår säkerhet och vår frihet. Det var huvudbudskapet. Agera eller dö, säger du. Hur står sig Europa mot USA och Kina egentligen? Ja, sedan år 2000 har den disponibla inkomsten per person växt dubbelt så snabbt i USA som i EU. Det har vi ju förstås varit medvetna om, och den här utvecklingen har snabbats på sedan finanskrisen 2008 och inte minst sedan de senaste två stora kriserna, pandemin och den ryska invasionen av Ukraina med påföljande energikris. Inget företag värt mer än 100 miljarder dollar har skapats i EU under de senaste 50 åren, såg jag Draghi skriver i den här rapporten. Så det är illa ställt, och narrativet han målar upp fokuserar också ganska mycket på Kina och berättar en historia om hur de väldigt stora ekonomiska incitamenten för grön teknik i USA de senaste åren är någonting som Europa inte kan konkurrera med, och inte heller med Kinas industripolitik helt enkelt. Och därför måste vi nu göra någonting. Och vilka konkreta förslag lägger han då fram om hur vi ska kunna stärka euroområdet? Ja, som sagt, det här är ju 400 sidor och det är ganska detaljerat. Det här är en tidigare Goldman Sachs banker och ekonom som skriver, och det är en väldigt konkret rapport, vilket inte alls var säkert. Det var en rapport tidigare i år skriven av en annan tidigare italiensk premiärminister, Enrico Letta, i samma frågor, som var mycket fluffigare, om man får säga det här. Det här är hög densitet, så att det finns mycket i den här rapporten och det här kommer diskuteras i detalj under lång tid. Men generellt, huvuddragen, investera mera, upp med investeringsnivåerna till 1960-1970-talets efterkrigsnivåer. Så att det här är radikala förslag. Sen är det inne på att man ska låta företag bli större, och det där är ju ett trendbrott i europeisk politik, när man tidigare har varit noga med att se till stå på konsumenternas sida, att det inte ska bildas monopol och så vidare. Nu tittar man på, eller Draghi tittar på Kina och pratar om att vikten av att vi måste också låta företag få växa stora på ett sätt som tidigare inte har varit tillåtet i Europa om vi vill konkurrera. Och sen är det mycket om energin. Den kostar för industrin i Europa 158% mer än i USA. Så det här är ett stort problem som han pekar på. Det finns många reformförslag som du kan fråga mig om någon vecka ungefär. Och sen är det väldigt sektorspecifikt på många andra punkter. Men investera mer, låt företag bli större. Titta på råmaterialen. Det här är förstås intressant för Sverige. Det är viktigt att Europa blir mer självförsörjande när det gäller de mineraler och råmaterial som behövs för den gröna omställningen. Så det finns mycket på de här 400 sidorna. Jag förstår att du inte hunnit läsa alla de här 400 sidorna. Imponerande om du kommer sätta tänderna i dem. Men Katrin, jag läser också att vi behöver investera ungefär, säger Draghi, 800 miljarder euro in i den europeiska ekonomin. Hur tänker han att det här ska finansieras? Var ska pengarna komma ifrån? Ja, det där är förstås den stora och känsliga frågan. Han har varit tydlig med att han vill att det här sker gemensamt på något sätt. Eller naturligtvis vill man ha in den privata sektorn, men han är också tydlig med vad alla förstår, att det här kan inte bara vara privata pengar. Och där förespråkar han saker som är väldigt kontroversiella i länder som Tyskland och Nederländerna. Och det är sådant som gemensam upplåning via
euroobligationer till exempel, eller via gemensamma skatteintäkter. Och det där är det ju som sagt flera länder i Europa som inte alls gillar, men där är Draghi i alla fall föredömligt tydlig med vad han tycker, och det här kommer bli en stor debatt i höst. Men vad skulle du säga, Katrin, vilken vikt har den här rapporten egentligen? Vad kommer den faktiskt att kunna påverka eller åstadkomma? Jag tror att den är viktig för att Mario Draghi är Mario Draghi. Det här är killen som ensam, måste man faktiskt säga, räddade hela euron som valuta 2012 när han var centralbankschef för ECB och sa de här berömda orden att man var beredd att göra vad som än krävdes, vilket lugnade obligationsmarknaderna på ett helt historiskt sätt. Så att han har, och det gjorde han då genom sin personliga trovärdighet, och den har han ju fortfarande kvar. Så att det är just han, att den här rapporten är så pass detaljerad, så pass bra. Den har hittills fått ganska goda recensioner. Sen är den förstås kontroversiell, men sen tror jag att Europa förstår att det här läget är väldigt, väldigt allvarligt ekonomiskt och att någonting måste göras. Så jag tror att det är potentiellt en väldigt, väldigt viktig rapport. Men är det genomförbart ändå med tanke på, jag tänker på hur splittrat EU är? Vad tror du? Ja, nej, det där är ju förstås, återigen, den sätter du fingret på det stora problemet här. Och det är ju splittrat, att man har olika syn, inte minst på finansieringen här. Och det har man ju haft länge. Och sen så har man ju väldigt stora både ekonomiska problem, inte minst i Tyskland, och politiska problem både i Tyskland och Frankrike, de två stora europeiska jättarna som förstås gör det svårare för de här två länderna att leda. Så det är mycket som talar emot att det här ska gå att åstadkomma, och jag tror att det är därför som Draghis rapport verkligen lägger så pass mycket tid på problembeskrivning och att verkligen få den som läser rapporten att förstå hur allvarligt det ekonomiska läget är för Europa om inget gör. Så att tillbaka på det här, agera eller dö helt enkelt. Avslutningsvis då, Katrin, finns det en chans, tror du, att Europeiska unionen kan återhämta sig? Absolut. Det gör det ju alltid. Om man ska tro det här narrativet som också blir allt starkare i Bryssel, så är huvudproblemet att vi har en massa saker. Det är bara att vi inte är särskilt bra på att samarbeta och att utnyttja de fördelar och de resurser som faktiskt finns. Vi är helt enkelt för splittrade. Men om vi slog samman saker och använde oss av de fördelar och den talang och allt det vi har, då kan vi faktiskt konkurrera. Men vi måste förstå allvaret i situationen, och det finns och andra kontroversiella idéer här om att mer pengar måste gå till de delar av Europa där det faktiskt finns innovation och starka företag, och mindre till Europas fattigaste delar. Så det är mycket politiskt sprängstoff i den här rapporten. Tack så mycket, Katrin.